Efter en graviditet och förlossning så har din bäckenbotten fått utstå mycket tryck och tyngd. Under utdrivningsskedet för din bebis så har delar av din bäckenbottenmuskulatur tänts ut mer än 3 gånger sin längd. Därför kräver det lång återhämtningstid för uppbyggnad av din styrka och kontroll. Det är viktigt att starta bäckenbottenträningen som en rutin. Vi behöver hjälpa kontakten mellan hjärnan och bäckenbotten för att återfå den neuromuskulära kontrollen så att vi är kontinenta för både urin, gas och avföring i alla situationer i livet. Om du får en tyngdkänsla eller urinläckage så är det oftast kroppens och bäckenbottens sätt att säga ifrån att man orkar inte med belastningen som är just där och då. Det är viktigt att du ger tid för både aktivitet och vila, men pausa mycket oftare i början än vad du är van vid. Det är vanligt att ha en känsla av svaghet i din bäckenbotten under första tiden och under amningsperioden. Det pågår en läkningsprocess under hela första året efter din förlossning. Rekommendationerna för knipträning eller bäckenbottenträning är första tiden att du startar 3 gånger per dag, 10 knip per tillfälle. Ge dig tid att slappna av, ligg gärna ner på rygg eller på sida. Var noga med att du slappnar av i hela kroppen och känn att det är runt ändtarmen och vagina som du kniper och lyfter inåt uppåt. Det kan strama och dra lite i dina vävnader, men det ska inte göra ont med din bäckenbottenträning. Det är alltså viktigt att du är avslappnad, att du inte håller andan, att du inte spänner rumpa, mage och lår, utan att det är själva bäckenbotten som du kniper och lyfter med. Och slappna av lika länge som du har lyft. Vi har alla olika förutsättningar för fysisk aktivitet och träning efter förlossningen. Det är beroende på hur din aktivitet var innan graviditeten, hur själva graviditeten påverkade dig. Du behöver lära känna just din kropp på nytt efter din förlossning. En bra start är bäckenbottenträningen, stabiliseringsträning för mage-rygg och promenader. Starta med din styrketräning om det är aktuellt med din egen kroppsvikt och vänta med att lägga på extra vikter. Vi rekommenderar att undvika tunga lyft, hopp och löpning minst de 3 första månaderna. Lyssna på din kropp och glöm inte att återhämtning sker under hela första året efter din förlossning. Under en förlossning är det vanligt att det uppstår en bristning i slidan eller mellangården som en barnmorska eller läkare syr. Vilken bristning just du fick och hur den blev sydd står i din journal, och innan du går hem så kommer du gå igenom journalen med en barnmorska. Tråden man syr med försvinner av sig själv, så den behöver inte tas bort. Det är helt normalt att man känner sig öm och svullen i underlivet den första tiden. Det går snart över eftersom läkningsförmågan i underlivet är så god. Om det svider när du kissar den första tiden så kan du ställa dig i duschen och skölja med ljummet vatten och kissa samtidigt. När du bajsar första gången så kan du trycka lätt med toalettpapper mot mellangården. Det brukar lindra obehagen. Försök också hålla din avföring mjuk med hjälp av kost eller receptfria läkemedel på apoteket. Det är viktigt att du byter binda med några timmars mellanrum eller när den känns våt. Skölj underlivet med vatten men undvik tvål. När du ska torka det med handduk så klapptorka lite försiktigt mot underlivet. Vi rekommenderar att du tar regelbunden smärtlindring som Alvedon och Ipren den första tiden. En bra smärtlindring medför att du kan vara uppe och röra på dig mer och blodcirkulationen förbättras. Det underlättar också läkningen i underlivet. Medicinerna påverkar inte bebisen vid amning. I början kan det vara svårt att sitta ner på grund av ömhet och obehag i underlivet.
Växla då mellan stå, gå och ligga. När du ammar eller matar din bebis så är det bra att ligga ner för att undvika obehag. Det är också lättare för dig att kunna slappna av då. Besvären ska minska för varje dag och efter några månader är de flesta kvinnorna återställda. Men tänk på att det tar ett helt år för kroppen att läka. Så ha tålamod. Om smärtan i underlivet skulle öka och inte avta när du kommer hem så är det viktigt att du kontaktar oss. Sen är det jätteviktigt att tänka på att inte gå ner på huk de första 6 veckorna för det ökar belastningen på dina stygn. Om du har fått en större bristning under förlossningen, om man har lagt ett klipp eller om det uppstår komplikationer efteråt eller att du kanske har haft problem med din bäckenbotten redan efter första förlossningen så kommer du bli erbjuden att komma till bäckenbottenmottagningen ungefär 4 månader efter förlossningen. Där kan du träffa mig eller min kollega som kommer inspektera din bristning. Om du fortfarande skulle ha besvär då så kommer vi hjälpa dig. Vi har möjlighet att kunna remittera vidare dig till en uroterapeut, fysioterapeut eller vår läkare. Det är också viktigt att du går på din efterkontroll hos din barnmorska ungefär 6-8 veckor efter din födsel. Hon kommer också inspektera din bristning och om du fortfarande har besvär då har hon möjlighet att remittera dig till oss på bäckenbottenmottagningen. Det är också väldigt viktigt att du ska veta vad du ska vända dig till om du känner oro eller har obehag av din bristning eller bäckenbotten. Du kan ringa till BB eller förlossningen dygnet runt. Du kan ringa till specialistmödravården. Du kan kontakta din barnmorska på mödravårdscentralen eller kan du ringa till oss på bäckenbottenmottagningen. Det är väldigt viktigt att du ska veta vad du ska vända dig om du är orolig för din bristning eller har besvär. Du kan ringa till BB eller förlossningen dygnet runt. Du kan ringa till specialistmödravården. Du kan kontakta din barnmorska på mödravårdscentralen eller kontakta oss på bäckenbottenmottagningen. Du hittar kontaktuppgifterna på vår hemsida.